Okej, men peta ut den här kända grannen nu, Andres. Ja, just det, vi har Brian, den ambient guden bor högst upp där i huset, du ser det. You know. Ja, exakt. Och så har vi Jeff Travis som grundade Rough Trade som bor lite längre ditåt. Hans grannar har höns på somrarna, vilket är väldigt coolt. Vilket är väldigt konstigt när man sitter och skriver. Så just eftersom man är mitt i en ganska stor stad så blir man väldigt förvirrad när det går förbi höns utanför köksfönstret. I övrigt vet jag inte, de är väldigt hemliga. Jag vet att det bor en massa hemliga superstjärnor. Mick Fleetwood letar vi efter hela tiden. Han lär bo här, men jag har inte sett honom. Han är ändå 206 lång, men nej. Men sen är det de vanliga, sen är det mässa, gamla reliker, så hela The Clash går omkring och är så handlösa och fulla på gatorna. Det är ju jätteromantiskt och sentimentalt och kul, men det är inte speciellt så, jag vet inte, det känns bara som en del av gatubilden. Efter åratal av anglofili hemma i Sverige så flyttade du och Lisa hit för ett par år sedan. Mm. Är England fortfarande så himla spännande för dig? Jag vet inte om det har så mycket med spänning att göra. Jag är lite för gammal för spänning egentligen. Det är mer att... Jag tror i mitt fall, eller i vårt fall, så är det nog mer att jag blir jätteglad av att gå ut genom dörren bara. Och slippa läsa DN på morgonen och såna här saker. Det känns jättestort. Men någonstans, om vi liksom pratar om popmusik så kommer man inte ifrån att den uppfanns här. Och den är liksom... Det blir aldrig konstigt eller krystat med popmusik i något sammanhang överhuvudtaget. Vare sig du är liksom 65 eller 9 så är det bara någonting som finns i luften man andas precis hela tiden. Hur märks det då rent konkret när du bor här? Konkret märks det att alla liksom... Den 69-åriga indiska damen som har vår kemtvätt runt hörnet spelar liksom Echo and the Bunnymen hela dagarna. Och det är helt logiskt och gillar det. Eller liksom varenda taxichaufför vet liksom givetvis vilka Arctic Monkeys är och har en åsikt om vare sig det är Jamie T eller Kate Nash och varför Lily Allen är bättre än Kate Nash och så vidare och så vidare. Och varenda liksom tv-program och i politiska debatter konstant hela tiden så liksom refereras det till popmusik på ett sätt som känns helt organiskt och naturligt. Och det går inte att komma ifrån att det är fruktansvärt kul. Man blir glad av det hela tiden på ett lite kanske löjligt sätt men det finns ju liksom, det finns ingen annanstans. Varför är du inte så hemma då? Kan det någonsin bli så hemma i Sverige? Jo, det är det, men med Charlotte Perrelli. Och det är en viss skillnad. Jag har aldrig hört Charlotte Perrelli, jag vet inte vad jag pratar om. Det är bara fördomsfullt. Hon kanske är fantastisk. Men jag tror att det har skett en ganska stor förändring de sista åren. Och att Sverige på sätt och vis kommer att bli så. Vi som Sverige som liksom musiknation har tills ganska nyligen varit väldigt livrädd, ängslig och velat vara som liksom försökt impa på USA och England och den anglosaxiska världen överhuvudtaget. Och det är det ingen som gör längre. Eller det finns säkert några som gör det, men det är inte intressant. Men pratar vi liksom om framförallt hela liksom indie- och dansvärlden och kanske ännu mer egentligen i så här metalvärlden faktiskt. Men det är ingen som bryr sig egentligen om att försöka tävla med några andra länder överhuvudtaget. Utan det finns en enorm självsäkerhet i svensk popmusik som också har satt på sig skygglapparna på ett extremt hälsosamt sätt. Att ingen försöker liksom göra någon sån här och så här, se vad som gäller någon annanstans. Ingen är intresserad av det. Vilket ju är fantastiskt. Tyvärr är det ju samma sak här. Vilket innebär att vi sitter ju här i ett liksom träsk av Razor Lights och Kasabians och märkliga Kaiser Chiefs. Alltså den här britpop-dinosaurier som är
obegripligt tråkiga och dåliga som säljer 2-3 miljoner. Vi säljer typ Stereophonics fortfarande jättemycket skivor här också. Ja, de säljer jättemycket skivor. Men en viktig skillnad är precis som ditt tonläge i rösten implicerar, eller vad det heter, så en stor skillnad mellan kanske framförallt hur man konsumerar popmusik i Stockholm och i England är, här går man in för en grej. Sen så är du liksom, jag menar, Chemical Brothers är Englands största rockband. Det är ingen som kommer att sluta lyssna på dem. Det är ingen som liksom, alltså samma sak med liksom hela den här Oasis-världen liksom. Men hemma är det väl typ Kent då, som är de enda kanske? Ja, Kent är ett sånt band från den eran. Eller liksom att folk fortfarande har ett intresse för Carola liksom. Eller whatever liksom egentligen. Men Kent, jag är en av de få rockbanden som har en publik som bara aldrig ger upp. Men tittar vi på vår, den svensk konsumtion av anglosaxisk popmusik, så tröttnar vi ju så fruktansvärt snabbt på grejer och kan inte ens få in i huvudet att någon i England faktiskt fortsätter se fram emot en ny skiva med Underworld eller vad det nu är, som är liksom hur stort som helst, för att folk gör så här, nej, det är vårt band, we'll stand by them. Och jag menar, de fem senaste skivorna med till exempel Oasis har givetvis inte gått topp 40 i Sverige överhuvudtaget. Här är de etta allihopa och alla tycker det är jättestort och viktigt. Men är det bra eller dåligt då? Det är... Uff, vad tråkigt det låter. Någonstans finns idealet mitt emellan. Faktiskt. För jag menar, jag är den första att erkänna mig medskyldig till att tröttna på band innan de ens har fått göra en innan de ens fått göra en MySpace-sida, tänkte jag säga. Men liksom lite för snabbt att springa vidare till nästa grej. Men jag tror också det har att göra med att ju äldre man blir och ju mer musik vi har tillgång till hela tiden för varje dag som går, mer rent tekniskt liksom, så vill man också kunna följa artister. Alltså bara, jag vill höra deras 19:e skiva. Jag vill höra hur de låter när de är 51. För det kommer kanske bli intressant. Så att både med att England tillåter artister att åldras på ett sätt som vi kanske inte riktigt gör i Sverige. Det är en stor skillnad. Som när man tittar utifrån på London så känns det som så här, ja men New Rave, det vet vi, det ser vi så här. Men det är väl, ja, det är väl lite över till och med nu. Men vad är det som händer här som inte vi ser, som inte bor här? Jag tror det viktigaste, alltså det är fullständigt egentligen meningslöst att så här peka, här är en grej liksom. Det som märks och det som man per automatik tar upp är precis som du säger, till exempel New Rave. Så fort det är unga vita män med gitarrer som gör någonting som man kan sätta en ny stämpel på, så blir det nästa stora grej, därför att traditionen ser ut så. Den mediala traditionen framförallt. Men det som inte, känns det som, inte når Sverige i den utsträckningen den borde, är vad som framförallt händer i liksom södra Londons förorter med svart liksom post-grime, med all denna dubstep och bassline. Så givetvis så nämns det, Burial-skivan var ju väldigt uppskattad även i Sverige, men den liksom dagliga dosen som du får på liksom faktiskt i radio och i klubbmiljöer, den går liksom inte riktigt att exportera på det sättet som fyra snubbar med gitarr liksom. Men den viktigaste grejen tror jag är, och den händer i Sverige också, det är att vi alla blir provinciella. Alla är liksom, till och med i inte bara att band och företeelser är provinciella till London, utan vissa delar av London, och de lämnar du inte. Här är våran lilla grej, och inom denna scen eller denna bekantskapskrets så kan det rymmas tre usla rockabillyband, fyra elektroknasduos, två progressiva liksom power trios som vill låta som Rush, och massa konventionell indie liksom. Men vadå, tillbaks till något sånt här lilla bin? Med... Ja, att man lämnar inte sitt område. Man är helt nöjd med att folk gör olika saker. Och att det handlar om att gå och se band. Liksom vad som har skett med liksom,
om internet dödar skivaffärerna och skivbolagen, så är den enda och den yngsta och den roligaste motreaktionen är att folk vill se livemusik som dårar. Alltså verkligen, det är så fruktansvärt många gigs. Och det känns som folk går på gigs bara för att det är liksom den ersatt skivaffären och den där baren eller det där fiket eller pubben där du hängde med allihopa. Utan du måste, för att kunna interagera med andra människor kring musik, så måste man gå på gigs. Och det känns som folk ganska mycket skiter i vad det är liksom för genre, vad det är för slags band du går och ser, bara du får träffa andra unga människor som lyssnar på musik. Och vilket är jättehälsosamt och väldigt roligt, men det gör det också svårare liksom att just leta efter nästa grej, för att det handlar snarare om att liksom när man läser om musik här och tar in grejer och pratar med folk, så är det så här: nej, nästa grej är New Cross, en förort. Det är grejen. Inte hur musiken låter eller att försöka stämpla den som liksom New Rave eller New Rave eller vad vi nu ska ha som nästa. New Grave. New Grave hade vi också ett tag. Det var roligt. Så, däremot var det inga band, tror jag, som ingen liksom räckte upp handen och ville vara och acceptera att de var New Grave. Men New Grey har vi pratat också om, alltså som i grott. Men det var mest Richard Hawleys fel, tror jag.